Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt Fortnite-avsnitt här på min kanal. Jajamän, så är det faktiskt, gott folk. Det känns som lagget har blivit lite... Där är det någon som är. Var någon som landade här precis? Jag tror att det var någon som landade där. Jajamän, det är någon som går här. Jag tror att det känns som att lagget har blivit lite bättre efter förra updaten faktiskt. Jag är inte helt säker, men det känns så. Vi får se sen lite build fights. Han sitter nog tyst och lyssnar på mig, tror jag. Han gör en whippet, bara sitter still och lyssnar. Det hade varit nice om vi kunde få en AR istället. Tänker ni, vad håller du på med? Det var bara för att han skulle skjuta ut genom fönstret där ifall han satt stel. Yeah. Hej, kolla! Han står ju still! Hallå, botten! 08. Stod det 08 där? Det kanske inte var en bot. Det kanske bara var en människa som trodde att han var själv här. Typ landade, öppnade kista, gick till köket och hämtade någonting att dricka. Det har ju hänt ett par gånger förut att man har stuckit iväg mitt i match. Om jag skulle kunna få en AR i den här bensinstationen så hade det varit nice. Har jag varit på taket? Ja, det har jag faktiskt varit. Yes, I have. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för lite mera Fortnite nu. Woo, ännu mera medaljer! Det här kan de ju ta bort ifrån. Men snälla. Det måste finnas en options där man kan ta bort allt sånt här. Tänk att vara mitt i en match. Tänk att vara mitt i en build fight och få upp de här. Du har levelat upp till level 36. Och bam! Och sen dör man för att man inte ser oss, men... Vi ser ifall vi kan hitta en sån här fisketjusan då. Jag vill hitta någonting bra i en fiskepöl någon gång. Jag har hittat ett blått vapen en gång. Det var typ det bästa jag hittade. Och en lila fisk har jag hittat också. Men de är väl inte... De är... Ja. De är inte... Kan den här ta slut någon gång? Gud, vad mycket sten. De är väl inte superovanliga, de lila fiskarna i och för sig. Det är typ slurpfiskar. Så... Ja, där har vi en pöl faktiskt. Jag sitter hemma idag, gott folk. Därav ingen facecam. Tackar. Nej, får ju XP för att fiska ju. First player in the match to catch an item. Ja. Jag sitter... Ja, just det, jag sa det. Jag är hemma och har ingen webcam. Fortnite-avsnitten som jag spelade in back in the days. De brukade jag faktiskt spela in... Åh, nej! Jag trodde det var en AR. De brukade jag faktiskt spela in hemma mest, för då satt jag... Där har vi en burst. Det vet jag inte riktigt vad vi tycker om. Då satt jag ofta på kvällarna och spelade. Eller när Karo var på jobbet, eller när Karo var på träning, eller... Sådana saker. Då satt jag hemma. Ge mig någonting bra nu då. En sniper, tack. En grön fisk. Nice. Very, very nice. Vad tycker ni om den här säsongen än så länge då? Alltså jag hade ju... Där har vi den lilla rackar, gott folk. En lite slurpy derpy fisk. Är det 50 man får ut den här eller? Jajamän. Slurpfish grant 50. Okej, okay. Nice. Ja, jag gillar ju att de har bytt karta. Allting känns så himla nytt. Sen har de ju lagt in extremt mycket bottar i de här matcherna också. Jag vet inte vad jag tycker om det, ärligt talat. Jag kan ju tycka att det är rätt skönt att möta bottar, för att då får man några kills helt plötsligt och man känner sig duktig, du vet. Jag som inte är så bra på Fortnite får helt plötsligt känna mig så här, men det här gjorde jag bra. Även om det var en bot man dödade, och jag skiter i det talet vilket. Bara jag får lite kills. Sen är det roligare naturligtvis och träffa på riktiga spelare, för då är... Där uppe har vi dig.
För då, känner, då är man ju bättre liksom, om man dödar någon som är... Oh! Laser! Nej, kolla botten! 100% bot! Det där måste varit en bot som ställer sig mitt. Det där var nog också en bot, tror jag. Det kändes så. Han byggde inte någonting. Han hade bra saker, men byggde inte någonting. Det där kändes som en bot faktiskt. Har vi precis mött 3 bottar av 3 spelare? Kan det vara så? Undrar hur många bottar vi kommer att möta den här matchen. Ska vi säga... Den sista spelaren där skulle kunna vara en väldigt confused spelare istället för en bot. Men vi säger att det var en bot också. Hallå, kan jag få edit här? Fel håll. Jag vill ha den här minisen som är under. Där ja, tack. Det skulle kunna ha varit en väldigt confused spelare, men jag tror att det var en bot faktiskt. Ja, kolla, ni ser att de här random utsatta... När man bara ser en random utsatt vägg, så som det är här, då är det oftast bottar. Men hur funkar det egentligen, gott folk? Var det en AR jag såg där borta? Hur funkar det? Om båda de där var bottar... Stå stilla. Slogs de mot varandra då? Nej! Så flyttade han sig. Slogs de bottarna mot varandra? Det känns ju lite konstigt. Nej! Här har vi byggare Bob! Jajamän, nu jävla byggs det. Nu är det ingen bot vi möter. Nej! Så som. Det där kan inte ha varit en bot. Om inte bottar helt plötsligt har lärt sig bygga 75 byggnader på 2 sekunder. Tre av fyra har bottar då, säger vi. My god. Det här skinnet är så sjukt vitt också. Det är så sjukt synligt mot den här gröna gräsmattan. Ja, nej, men vad tycker ni då? Jag tycker faktiskt att den här säsongen har varit nice. Sen fick den en sjukt otrevlig början för mig den här säsongen, i och med att den laggar överallt på alla datorer jag spelade. Här hemma är hemmadatorn är faktiskt den datorn som det funkar bäst att spela Fortnite på. Jajamän, jag misstänkte att jag hade en sån achievement card. Objective complete. Här hemma är det faktiskt den datorn som funkar bäst på. Den det laggar minst på. Antingen är det för den senaste updaten, eller så är det för att det bara funkar bäst på den här hårdvaran i den här datorn. Jag har ganska bra vapen nu. Allting blått i och för sig. Det här har varit nice med lite lila och... Hallå delfinen! Ah, det hade varit snyggt ifall det var en träff där. Det hade varit nice. Nice, nice, nice. Har ni fått den första vinsten? Jag fick ju den absolut första matchen jag spelade, så fick jag 18 kills. Det var ju bara bottar. Så jag vet inte om den vinsten räknas eller något annat. Eller rättare sagt, jag tycker inte att den räknas. Det kan ju inte räknas, det var ju inte riktig vinst. It was not. Jag spelade faktiskt en match precis nyss där jag fick... det där är ju inte en bot. Där jag kom 3. Och så spelade jag faktiskt en precis nyligen där jag kom 2 också. Nej! Så komma topp 5 i Fortnite är ju fortfarande lika lätt som det alltid har varit, men det är det där med att vinna som är det svåra. Tycker jag i alla fall. Nu är det action bakom mig och så är det action framför mig. Nu är det någon som grillar där borta. Någon som har lite ont, tror jag. Uh-oh.
Bygger du bobbar nere? Ja, det här är ju inte en bot. Det är sjukt att man... Åh! Sjukt att man ska behöva säga det varje gång så här. Man är tvungen att gissa sig till. Ja, men kom igen. Dö bara nu. Hey! Bigger Bob is dead. Oh! Ska vi ta och köra RPG istället för sniper? Här kommer... Det här måste vara en bot. Jajamän! 100%! Oh my god! Han gick ifrån, eller hon gick ifrån mig efter hon blev skjuten. Hur många kills har vi? 6 kills! Ja, ah, okej då. Av 6 kills har 4 varit bottar. Jag älskar detta. Det här är ju skitroligt ju. Det här är ju skitskoj. Vi skulle kunna rasera hela skiten, fast de är inte så högt upp så vi får nog inga kills för det. De här dock! Här har ni 2 stycken som inte är bottar, gott folk. Det här måste... Oh-oh. Fan, så hoppar han ner! Han kan inte ha haft så mycket liv kvar dock. Undrar vad den där träffade för. Men han hade sjukt bra vapen i alla fall. Tack för dem! Han måste ha haft jättelite liv kvar efter den fighten där. Förmodligen. Är du nöjd? Åh nej, just det! Jag har ju glömt att... jag har glömt att binda boost och så till... sluta nu. Tack. Till den här båten. Det måste jag komma ihåg att göra. Fem pers kvar. Gott folk! Nu är vi topp 5. Topp 5 är ju som sagt inte... är ju inte supersvårt att komma i. Det handlar ju bara om att få den här sista pushen nu så man kan vinna. Nu har jag inte kört jättemycket solo-matcher faktiskt den här säsongen. Just på grund av det här lagget som jag har... som jag har känt liksom. Ja, jag vet gott folk. Jag slösar en del på material. Men jag har så mycket material. It's okay. It's okay. Det hade... Tänk nu vad sjukt det hade varit. Det är 4 pers kvar. Om det bara hade varit bottar kvar nu. Bara AI-spelare. Det låter nästan som att det var någon under mig. Högst oklart. Här har vi en liten nisse. Försöker han gömma sig här? Hallå så? Vad säger vi om det där då? Ska vi... gott folk! Ska vi gissa på att det där var en bot eller? Ingen normal vanlig spelare blir skjuten i ryggen 2 gånger och sen springer vidare. Undrar varför de har gjort... Alltså, varför är systemet så konstigt, ni vet? Varför är botsystemet så konstigt? Jag vill ha de där grejerna. Oh. Varför är det så? Varför vänder de sig inte bara och skjuter typ autosniper eller någonting? Vart tog den här snubben vägen nu då? Ah. Uh-oh. Han här verkar ju kunna spela. Shit!
Ajajajajajajajajaj. Ska vi försöka och... Got him! Min första trap kill i den här säsongen, gott folk! Jag säger då det. Jag säger då det! Trap king, yo! Kan vi få en tumme upp för den trap killen där? My god! My god! Ja, det var faktiskt min första trap kill i den här säsongen. Det där var inte en AI. Njetski! En pers kvar. My god, gott folk, kan detta bli den första riktiga vinsten i chapter 2? Satte han ut en fälla, det tror jag inte han gjorde. Vi får passa oss inte, vi går in i någon fälla som han satt ut där. Det här skulle faktiskt kunna bli en vinst, gott folk. Nu ska vi spela, jag säger detta varje gång jag hamnar i topp 3. Men nu ska vi spela safe. Vi har ju sjukt mycket material. Vi har ju sjukt high ground. Och jag ser inte han någonstans. Tänk om det är en bot vi möter nu. Tänk om det är en bot vi möter nu. Det hade varit så jäkla ballt. Clickbait i titeln. Möter en bot som sista spelare. Tror vi tar och pushar oss in i cirkeln faktiskt. I think so. Gott folk. Han står bakom trädet här! Oj, oj, oj! Det här är inte en bot, gott folk. Hey! Jag tror jag satte varenda en utav de hagelkulorna också. Bygga, proffsbyggning, gott folk! Den första riktiga vinsten i chapter 2. Det ni, det var fan med. Det var riktigt skönt faktiskt. Jag hoppas verkligen att de fixar resten av performancen också. Så att det blir helt lagfritt. Det hade varit så jäkla gött. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för den första riktiga vinsten i chapter 2. Glöm inte att prenumerera nu så ni inte missar morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Ha det bäst nu. Hej då.